Cedor får ju en bra bit efter de andra, men han kommer att ta stora steg sista biten in mot start. För Erik Adielsson 1640 meter, ett härligt lopp har vi framför oss och ett öppet lopp också. Mindre än 100 kvar nu, många som är ute efter ledningen. En av dem, Ulf Olsson, med favoriten 2 Food Money. Invändigt vita, laddar med nummer 1 Cool Keeper. Längre ut kommer nummer 5 High Speed Call, som är en katapult. 2 Food Money finns mellan hästar, 5 High Speed Call provar också, men så får Anders Eriksson ta upp honom lite grann och på väg att ta något felsteg. High Speed Call, Cool Keeper, invändigt om Food Money. Också har vi Food Money där. Utvändigt också nummer 6, Quick Fix. Ja, det är laddat på alla håll. Nummer 2, Food Money, leder. De är uppe i 58 km timmen i utgången av första sväng. Med Quick Fix på utsidan, Cool Keeper i ryggen. Det är bakom också High Speed Call. 500 meters passering. Kommer upp till 500 meters passeringen på 1.07,5. Nu kommer 7 Sharoa Forlan upp på utsidan. Om nummer 2, Food Money som leder. Tredje ytter, 5 High Speed Call. Fjärde ytter, 3 Magic Tonight. Och så galopperar nummer 9, Cedor 2MF tillbaka för Erik Karlsson. Jag ska inte säga att det var så, men det såg nästan ut som att han kör upp i vagn med en väldigt pigg Cedorf OMF när man dämpade tempot. Då har vi dem ut på den bortre långsidan, mindre än halva satsen kvar. 10 Victor A.U. näst sist, avslutar gör det med 8 Sliding Home. 700 meter kvar med nummer 2 Food Money i täten, har 7 Charroa Forlan på utsidan. Varvet når vi där på en 11,4. Det är nu med dryga halvvaret kvar att ta Sliding Home, stöter ifrån kön för Tillman. 5 High Speed Call på gången, med sig nummer 3 Magic Tonight. Den får en likloppsvinnare som får loppet i draget bakom 5 High Speed Call. Men det är nummer 2 Food Money som leder med 7 Charroa Forlan på utsidan. I tredje kommer nummer 5 High Speed Call, har med sig nummer 3 Magic Tonight. Kommer här i utgången utav den sista svängen med nummer 2 Food Money med greppet. Trots att han laddades iväg den första biten så leder han när upploppet är kvar. Food Money följt av Charroa Forlan. Cool Keeper finns där, Magic Tonight provar, men det går inte. Ända fram med Charroa Forlan som kommer upp på utsidan. Cool Keeper följer bakom, men det är Charroa Forlan som vinner loppet för Hans Ove Sundberg. Han vinner och gör på ett mycket, mycket bra sätt. Ja, det var rivigt. Det var kul att titta på. Han var ju inte med i den där värsta öppningen, Charroa Forlan, utan klev fram utvändigt ledare när man hade kört klart, så att säga. Och sen så krigade han ju ner Food Money som han fick ju bara ge sig den sista biten. Får jag ändå bara smyga in och han var hängande i tredje spår i 500 meter, Charroa Forlan? Ja, det kanske han var. Men just det, han var väl inte med i den värsta öppningen? Nej, det förvisso inte, men det var ju en dryg inledning. Jag menade inte att han fick något gratis, men han inte just med den där 1.07-öppningen. Och han var ju bättre än på många dag senast i Mantorp också, efter en ursinnig forcering i ledningen. Han var värd den här segern. Jag tycker han har varit bra länge, Charroa Forlan. Det är en riktigt fin häst här, och det är inte så konstigt att han kunde vinna. Ja, så här ser en krigare ut, säger jag. Vad säger du? Ja, han har väl alltid varit det. Han har ju varit otroligt duktig mest hela tiden. Men de insatserna han har gjort på slutet och den han gör idag, vad säger du om det? Ja, men det var väl inte överraskande att han skulle kunna göra ett sånt här lopp idag. Han har ju mött hästar som ju har varit elitloppshästar och tävlat så bra i elitloppet och matchat dem riktigt bra, så att jag är väl inte överraskad. Så vi andra ska inte vara så imponerade då, menar du? Ja, jag är alltid imponerad av den hästen, så att det får ni gärna vara. Ja, då tycker jag att vi kan vara det faktiskt. Vad hade du för känsla under racet? Ja, han kändes jättefin hela tiden, och när jag sa till honom lite på baksidan, då fick jag det svaret som när han är i form som han är nu, att då börjar han tävla liksom. Och sen i sista sväng då kände jag hade tussarna kvar. Jag vet att han är en kämpa ända hem, och när vi svängde in på upploppet då kändes det direkt att han skulle avgöra. Det är ett sammansvetsat team ni två. Ja, fast det har gått bra med för andra kioskar. Jag tyckte lite synd om Jorma som inte fick kolla in han och köra en final i Sweden Cup. För jag tror han hade varit bättre om han hade fått gå 2 hit samma dag också. Men nu är det i alla fall på väg till vinnarkiken. Då sticker du iväg och så säger jag grattis. Tack så mycket.